Dodge Light kommer taxa till banan. Dum fråga, är klockan 7 på morgonen eller 7 på kvällen? 7 på kvällen. Med andra ord, det kommer bara bli mörkare. Spring för er och taxa. UC Flight taxar till banan inom kort. Då drar vi iväg då. Spring Free Flight taxar efter UC Flight. Släcker det, Viggo? Jag fick upp lite fiendeflyg här på länken västerut. Ja, vi kan gå fence in och ta hand om dem, så ser vi till att området är fritt från fiender redan nu. Jag har bara radarfönstret, inte länkfönstret öppet. Jag har inte nog... Jo, nu fick jag upp dem på länken. Confirmed hostile och fel. Och Nellis Tower, Cold Airborne. Ja, 4 ser de här. Ja, men då tar vi hand om dem. Så rensar vi luftrummet till så att de andra flighterna kan göra sitt. Bedömer att de är på ungefär samma höjd som oss också, vi borde göra taket något lättare. Antar att ni har spanat på den fientliga gruppen som inbound. Kriterier som har, vi har ton på
en fientlig grupp flygplan klockan 12 och tänkte ta hand om dem. De ligger på 9000 fot. Kör du lyser som en julgran? 260-64 nautiska bort. Bättre nu? Mycket bättre. Fick upp en fiendegrupp till, men de ligger strax bakom den första gruppen. Mother to Dodge. Min radar säger FN. Ja, vi hör dig, Mother. Ja, vad bra. Jag byter kanal till er kanal här så behöver jag inte störa alla andra. Det är alltså 4 stycken fientliga flyg i luften, vad jag kan se. Så ni har förmodligen koll på dem. Första gruppen. Kommer en ny grupp bakom den första? Kret, jag har låst på vad tror du är lead, men jag har inte tillräckligt mycket sensorupplösning på radarn för att veta exakt vilket. Men om vi råkar beskjuta samma mål är inte det i hela världen. Men jag har förberett för AMRAM när de är genom räckhåll. Ja, jag har första gruppen på radarn med trackwise scan just nu. Yes, vi tar hand om första gruppen först. Det som är närmast det hotet. Jag får upp 4 mål just nu. Kvittens på det. Ja, jag tror jag har låst in mig på flygplan 3 på första gruppen där. Jag har helt ärligt ingen aning om vad jag har låst, men huvudsaken är att vi skjuter på någonting. Fri eldgivning när ni har låst på målet och har genom räckhåll för att skjuta. Kvitterat. Jag tänker ta skottet på 15 nautiska. Gör det, jag tar målen bakom där. Shooter, Fox 3, 260, hostile. Vägen, Fox 3. Ghost, Fox 3. En fil passerar brytpunkt 2. Jag fick visuellt på en splash, oklart hur det har gått med min. Jag förbereder för ytterligare Jora, splash. Bekräftat visuellt 2 splash, håll utkik efter resten. Jag tror jag har en av dem rakt fram. Jag tappat visuellt. Det är nog efter den sista F5-man. Jag ser den sista F5-man. Ja, det är träff. Han är nedskjuten. Sista in. Är det någon som ligger på burner just nu? Ja, det är Delta. Sorry. Jag har det nu. Precis nu, burner. Yes, det var Delta. Nu har jag dig. Radarlåsning. Mother Skippy, jag har bränsle
problem, har 20% och sjunkande, troligen sönder i bränsletank. Kommer nödlanda här ute i öknen. Shooter Fox 3. Okej, jag ger tillåtelse till dem. Tack. Shooter Fox 3. Bauer, är kontakterna kvar? Ja, de är där. Okej, jag har 72 AMRAM, så jag har inte en susning om vad som har skött på. Okej, fattade inte riktigt dem. Cold Mother? Ja? Kan du se om det finns Cold 2 någonstans? Ah, crap. Jag blev skadad. Jag är kvartligt. Jag ser inte Cold 2 någonstans. Bauer Shooter har korn på fyrgruppen klockan 12. Jag engagerar fort som det är lämpligt. Pass på, de har fått span på A10. Var det inte de som skulle skydda helikoptern? Vi ska alla skydda helikoptern på vårt vis. Jag ska se om det är de jag låter på, för i sådana fall så borde jag vara inom däckhåll för att skjuta när som helst. Jag har bara en AMRAM kvar, tack vare den där jävla ställsynplanen. Men de är fortfarande 250, ungefär 20 nautiska bort. Stämmer. Jag tror jag också har kon på en. Shooter, Fox 3, 250, hostile. 20 nautiska, är ifrån när jag. Jag har tappat visuellt med fienden. Det är visket till Mander. Mander, lyssna. Jag kommer in lite högt, men det får vara så. Shooter följer ut luftbroms. Nellis traffic, shooter off the active. Nellis traffic, är det någon som är på väg in på runway 21 right? Eller förlåt, runway 21 left? Nellis traffic, shooter korsar bana 21 left. Torch 3 8 active.